allihopa och välkomna till ytterligare en dansbandsfredag med mig, Lukas Gummesson. Vi börjar närma oss sommar, vilket betyder att man kan dansbanda utomhus, vilket är helt fantastiskt. Men en sak som vi fortfarande gör inomhus, det är att spela Weekend League. Och jag har spelat lite Rivals här precis innan jag till och med råkade spela en Weekend League match. Och det är fan för jävlig connection i den här helgen också. Men vad ska man göra om man vill ha de där rewardsen? Och ja, det enda som kan rädda den, det är ju Nocco Mango del Sol, va? Det här är bra grejer. Riktigt bra grej. Anyways, vi ska väl spela den här weekendligan, men innan vi gör det ska jag berätta lite vad jag tänkte göra på min stream. Och det är att jag hade tänkt att spela lite mer Rivals, för att vi är 6 stycken Rivals-matcher ifrån att kunna få vårt Prime Moments-pack. Och det kommer jag att streama nu under fredagen. Så jag ska bara spela in den här videon, slänga upp den här videon och sen ska jag starta en stream. Och så spelar vi de här, efter att jag har varit på gymmet också i och för sig, men skitsamma. Vi ska spela de här och så ska vi öppna det och sen så spelar vi Weekend League på stream. Så se till att inte missa det. Glöm heller inte att likea den här videon och att subscribe min kanal för mycket, mycket mer sådär i framtiden. Ja, som sagt, Rivals för ett jävla helvete. Vi har ändå 6 Rivals-matcher kvar att lira. Skittråkigt såklart, om man spelar inte av någon anledning överhuvudtaget. Och det är så här, jag har försökt sälja Maldini, men han gick ner i pris. Så ville jag inte sälja honom till det priset, så glömde jag sälja honom under gårdagen. Så att han får spela, ja, men någon match till. Jag ska nog sälja honom under kvällen kanske. Jag tror att priserna kommer gå upp lite. Möjligtvis är det att vi säljer honom imorgon. Jag råkade få rött kort på en Mbappé, det var inte med flit under weekend, så att, eller i Rivals. Så att vi sätter in Maldini i den här matchen. Det var inte med flit, jag lovar. Jag råkade få rött kort på honom. Är det inget dåligt lag vi möter? Du börjar med en röd Neymar, röd Alfonso, röd Mukiel. Den här grabben har haft tur med sina reds oavsett vad han sluta någonstans, men vi får se om han ger någon match i alla fall. Ja, bra i alla fall, alltså det är så svårt att möta folk just nu. Det är så svårt att möta folk just nu när de, vad heter det, har så bra lag. Och det är inte anledningen för att lagen har jämnat ut sig, för det är inte så att jag har haft bättre lag än vad folk har haft hela året. Jag har kört Road to Glory. Utan anledningen är att det är så mycket AI. Och när det blir mer AI som tar över i spelet, det gör att vi drar ner skillgapet hela tiden. Vilket gör att det blir så jävla svårt att spela Weekend League, för att skillgapet är så minimalt just nu. I alla fall passningsskillgapet. Ja, då kör vi Alfonso Davies här till Neddan, va. Och vi har ju som sagt råkat spela en Weekend League match redan, så att vi ligger i 1-0, vilket är nice såklart. Men det var inte med flit. Så jag tänkte så här: nice, vi ska ju spela så här massa Rivals matcher. Så fick vi en rage quit direkt, tänkte skitnice ju. Tackar för den. Nej, det går inte att göra mål. Det går inte att göra mål. Står på mållinjen och blockar allting. Slår passningar rätt på mig. Passar den rätt på mig. Skjuter den rätt på mig. Tacklar precis bredvid mig. Men kan du spela bollen, tysk jävel? Vad tycker ni som har gjort Douglas Costa i speciellt? Är han bra, eller? Kör vi då, Kaká. Cantona. Frenkie de Jong. Frenkie de Jong. Där då. Nu då. Nej, nej. Åh, Nedved då. Nej, nej. Kan vi hitta in den där Kaká då? Åh, där och Kaká. Där har vi den. Där är så fin. Underbart att dansa igång nu med en överstegare. Fan, man saknar överstegare i spelet ändå. Nej, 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 nej. Åh, det är Neymar. Åh, kom igen då, Maldini. Du får jobba lite. Nej, han gör fan. Hur fan kan hans Neymar trycka ifrån min Maldini på det här sättet? Vi ska ju sälja Maldini. Det är ju klart i alla fall. Vad fan var det där? Det var inte okej. Okay. Vi behöver en Babbo tillbaka. Det där var ett jävla bajsmål faktiskt. Varför var han så långsam där, Maldini? Neymar, liksom. Han är inte ens bra längre. Alltså, han är ju så outdated man kan bli. Och kom inte och säga, ja, det var Neymar i form, så han har plus ett mer i styrka. Spelar ingen jävla roll. Det är ingen skillnad på vanlig Neymar och guld Neymar. Eller inform Neymar. Alla ni som säger att ni känner skillnad, ni ljuger. Nej, jag var Kimmich dock. Otroligt. Dessutom så var hans Neymar offside. Och så det här jävla 4-4-2. Ja, men titta på det där! Det är så korkat beslutet av honom. Och ändå så kommer han igen. Han spelar nu rätt på min mittback som jag håller i manuell. Jag måste sluta försvara manuell, för det är det enda som straffar mig. Fatta att lira 4-4-2. Men upp! Nej, han får fan behålla den! För ingen reagerar! Åh, det är så delay! Där är Kaká, Vira är sämst. Där är Mukiele, hejdå. Nej, vad fan får han ut att det är en hörna? In på Cantona här nu då. Cantona, nej, vad fan var det där då? Kaká, nu får du fan hoppa. Hoppa då, Kaká. Ja, men vad fan. Cantona, bomba då. Och vad fan var det där då? Vad fan var det där då? Vad i helvete, hur har inte jag gjort 2-1? Han måste Cantona göra mål. Han är fan 99 volt, sa han inte det? Jag pallar inte med sånt där. Han bara håller in trekant och så kommer han i 3-2. Nej, det här är fruktansvärt alltså. Nej, det värsta jag varit med om. Det går inte att spela eftermiddag. Jag måste spela nattetid alltså. Det här går inte längre. Men jag kan inte spela mot de här guld 3-spelarna i den här connection. Det går inte. Andra fucking halvlek. Vi får bara behålla possession. Jag känner såhär, jag tappar tålamodet liksom. Jag blir salty här. Men kan jag få bollen någon gång? Alltså, jag har inte rört bollen. Jag får liksom inte röra bollen. Det är helt sjukt.
hur effektivt och snuskig den här 4-4-2-formationen är. Den passar inte min spelstil överhuvudtaget. Men jag är så äckligt trött på folk som spelar 4-4-2 och bara spelar runt bollen. Jag är så trött på det. I Weekend League. Visst, spelar ni om 10 000 spänn liksom. Absolut liksom. Kör det. Äckla på liksom. Men allvarligt talat. Snälla Kaka, snälla ge mål. Tack. Ja, jag är 2-1 i alla fall. Jag tar ju bolljäveln. Jag har tiden va. Får inte tag på boll. Får inte tag på boll. Och han springer rätt in i min Maldini och får tillbaka den. Det är så jävla tragiskt det här spelet alltså. Det är så tragiskt. Och det där är så jävla tragiskt mål det där också. Men vi kommer dansa på den för att... Ah, nej, det är, jag vet inte var jag ska börja. Det är så här Weekend League ser ut nu. Och så sitter alla proffs där ute. Ja, jag tog 29 och så hade jag ett team of the year, Mbappé och Ronaldo och Prime Moments Vera. Du är så duktig, bubben. Tänker jag då. Äntligen får vi bollen när vi ska ha den. Sticker vi då, Kaka? Stick. Okej, nu öppnar ytan upp sig för Cantona här. Cantona, vad fint. Åh, det är så läckert, va? Kolla på bortre nu. Nej, det är en jävla bänder som kommer där. Nej, skit rita. Ah, nästan är sen. Kom igen då, är sen. Jobba. Där har vi den, är sen. Snyggt som fan. Där har vi den. Nu då, in till Vasquez. Kan vi avgöra det här nu då, Kaka? Kan vi avgöra det? Vad är det för jävla avslut? Kom igen då, Cantona. Tryck in bolljäveln. Snälla, Cantona. Nej. Det gäller bara hålla i bollen så mycket som möjligt här. Det är så här han har spelat hela tiden. Han är 60% bollen han ser ur mål. Nu vill han pausa här och göra lite förändringar för att trycka upp och pressa. Då tänker jag, nej du bebis. Vi måste bara försvara det här nu. Vi måste försvara det här. Jag tänker inte acceptera en förlängning. Tack. Vi vinner den, Defion. Nej, frispark. Ah, det är så viktigt. Det är så viktigt. Och jag tycker vi hoppar in i veckans clown. Och veckans clown den här veckan kommer gå till Salamannadan, som jag spelade Rivals emot. Han, ja, kolla bara på den här konversationen. Han har alltså ett jättebra lag. Han spelar runt bollen på mitten hela tiden. Han sätter en frispark som inte ens ska vara frispark och har ingenting på ena matchen och dropbackar sönder och till slut så vinner jag den här matchen. Totalt rättvist, alltså klart bättre än vad han är. Du har kollat med snorunge och han säger att jag skapar noll chanser. Jag gör friläge efter friläge. Jäkla möpp. Vi säger bara det. Möpp. Veckans clown. Vi skriver det till honom. Vilken jävla tönt ändå. Ja, vi hoppar vidare in i Weekend League. Vi ska spela vår tredje match om gudarna tillåter oss. Vi glömde ju för fan att stoppa in en Babu igen. Vi säljer av den här jävla Maldini bara. Jag orkar inte mer här längre. Hur mycket, ja, jag tappar jättemycket på honom. Men det får vara så. Jag gick ju ganska enormt back faktiskt på att spela Weekend League förra helgen. Vilket är rätt otroligt faktiskt. Men vi sätter väl där någonstans kanske. Och han kommer ju gå upp, det vet vi. Han kommer ju gå upp utav helvete snart. Men ja, vi får ta det. Då ska vi se här vad vi får möta. Vi får möta en Benzema, en Kanté, Lacroix, Douglas Costa. Det är ett bra lagen. Då kör vi då, kom igen nu då. Vi ska igenom det här super mega duper delayet. Men vi ska vinna den här jävla matchen nu. Och det kändes ju lite bättre, nej. Kör vi då Nedved. Ja, Nedved, den är så fin. Han kan fortfarande den här grabben. Där kör vi då Cantona. Nej, den här jävla guldvarann alltså. Jag är inte så jätteimponerad att Tapsoba så här än så länge, men man vet ju aldrig. Nu då Cantona, chippa in den då. Nej, men han chippar över. Jag tryckte bara lite jättesuperlöst ju. Kör vi då Kaka. Nej, men vad fan var det där då? Nicka in bolljäveln nu. Snark. Sticker vi in bakom då, nu igen. In bakom där då. Nedved, nej, den ska gå till Neddan va. Och då kommer Frenka. Nej. Ja, nej, men det är inte alls delay i den här matchen nu överhuvudtaget. Alltså titta på det där, det är, jag har full kontroll på bollen hela tiden alltså. Det är, jag vet inte vad jag ska säga. Klart att jag var precis där jag ville göra. Bara genom ett mål, absolut. Herre fucking gud. Klockan är liksom bara 2. Kaka på kickoff. Nej, det är fint mål ändå. Det är det faktiskt. Det är riktigt, riktigt, riktigt fint. Kaka, vilken lirare. Kolla på Neddan på bortre. Där och Neddan, volley. Vad är det för jävla avslut? In med bollen nu då. Kom igen nu då. Kantorna. Nej. Lucas Vasquez då. Vilken spelare. Kolla här nu. Nej, men vad fan Vasquez. Får du... Jag vet inte var jag ska börja. Så det här spelet just nu alltså. Ta ju bolljäveln. 2 gånger tar jag den. Där kommer Kaka igenom igen och det är så fint, där vi 3-1. Är det en rage quit? Ja, vi får rage quit. Let's go!
Och det får sammanfatta min start utav den här weekendligen. Glöm inte att ge den en like och gå och subscribe på min kanal. För mycket mer sådär framtiden. Hörs väl. Ciao.